Nu äntligen, kära tittare, ska vi göra någonting som jag skjuter på. Tanken var ju att jag skulle göra det här direkt efter raset medan jag väntar på nya delarna till oljetråget. Allt jag har kommit, men det håller fortfarande på att krångla med fläns till att svetsa oljetråget. Men det verkar som att det är på lösning, om man säger. Det vi ska göra då, vad tror ni egentligen? Skriv en kommentar innan. Ni har ju sett att det har legat hjulhus i garaget. Vi kommer använda små bitar av dem att svetsa igen lite grann. Jag ska bara ha en liten plåtbit och lägga igen hjulhuset med. Jag kommer inte bygga ner helt. Sen ska vi byta lykthusen här så att det ska bli 80-tal. För att det har ju varit 90-tal. Och det passar ju inte på 80-talsfronten. Så mina USA-lampor som jag har haft, som för övrigt är sålda nu, de har ju suttit i kattstrypare under alla år jag har haft dem. Så att det slipper vi nu förhoppningsvis. Så då ska vi byta lykthusna till 80-tal. Och sen ska vi lägga igen lite grann på julhusna. Men först, som ni ser så är det jättemycket kvar här i. Och det ska vi plocka den först. Likaså front och skärmar. Jag har en ny front, så den här ska vi inte använda längre. Jag vill att fronten ska se så original ut som möjligt. Så att vi ska ta bort det här uppkapade och lite sånt där. Och sen ska vi bort med skärmar, tupéplåt och grejer. Och sen ska vi måla här i. Men mer om det kommer. Så vi börjar river. Thank you.
Så nu har vi kommit lite längre i alla fall. Så här är ju då hjulhusen jag ska ta bitar ifrån. Men jag tror att vi får hitta en ny höger, för att den här är fan skitdålig. Och här har jag rensat nu så att det är helt tomt. Så att nu ska jag bara bestämma mig för hur jag ska göra. Här har jag bestämt mig för att jag kommer ta en bit där och sätta tillbaka original snett upp så här till det hörnet. För då får vi tillbaka mycket plåt här och sen kommer allting stänka neråt, all skit då. Så gör vi i alla fall. Det har jag bestämt. Men det är värre med torna här. För att det är fan ingenting som är likadant på 80 och 90. Det enda som är samma är väl den här infästningen egentligen. Som sitter här. Sen är allting helt annorlunda. Jag ska klura lite så får ni se på timelapse hur jag bestämmer mig för att göra. Men en ny vänster tror jag att vi behöver. Annars, eller en ny höger menar jag. Annars kan man göra så här. Jag behöver ju inte den här nedre delen egentligen. Ni ser ju mjukt allting det här är. Och det är också för att det ska kunna vika sig ut ifall man krockar, så kan man bara dra tillbaka det. Men jag behöver egentligen inte den plattan under den här strecket. Och gör jag så går ju den dålig att använda. Och varför ska jag ha den här om den ändå inte behövs? Då sätter man bara en pinne i så fall. Så. Som stadgar upp. Jag klurar och bestämmer mig, så får vi se hur det blir. Så, nu är vi typ färdiga med bilen nästan, förutom att vi saknar en hel sida. Men jag tänkte visa lite hur det vart. Så här har vi då nu 80-tals
front då. Och som ni kanske ser så har vi inga USA-blinkers här för att vi är på väg på ett annat spår. Alla åker i USA så nu ska jag ändra på det. Och sen har vi lagt igen en liten bit av julhuset. Och det här gör jag bara för att det ska stänka neråt istället för att stänka rakt fram. För att USA-lyktorna och allting, dumpventil och allt har varit helt full i gegga. För att det sprutar rätt fram. Och nu sprutar det förhoppningsvis neråt istället. Det är inte så mycket jobb att göra det här egentligen. Det är många som vill byta till 80-tal från 90. Och det som jag har gjort är att koppla bort hela och sen svetsa fast den här. Och på andra sidan rambarken här. Och sen så ska den svetsas här uppe också. Men här sitter den med en popnit för att då kunde jag använda originalhålen. Och få rätt avstånd. Så satte jag en popnit där för att få rätt längd då. Och sen nu passar ju allting. Det är rätt avstånd mellan skärmar och allting. Och sen förhoppningsvis så sitter inte lyktorna så här eller så här sen. Så det är lite skillnad. Så här kommer det se ut och så här såg det ut. Och till den här sidan så har vi den här biten också då som ska på. Och sen ska den här bytas ut i 80-tal. Jag hade ju två stycken som ni såg tidigare i videon. Men den här sidan är så jävla rostig och dålig. Så att vi skiter i den, vi jagar den ny istället. För att det är roligare att det blir fräscht när man ändå gör i ordning. Så det blir gött. Stadigt och fint. Så nu är det några dagar senare och jag har faktiskt fått tag i ett julhus till höger fram. Och det var en kille från Skellefteå tror jag som skickade ner det. Så att det borde vara på posten här i veckan. Ser ut att vara jättefräscha grejer så att vi kan göra högersidan också och få på alla lyktor och sånt. Tills dess att det kommer så ska vi göra ordning bakvagnen så att den är helt färdig. För att köra vägen till bänken eller så kan vi bara fokusera på motor och allting. Ni vet att jag har pratat jättemycket om ett par dämpare som jag har hållit på special grej som är. Har äntligen fått dem hem. Och jag tänkte visa er nu hur de vart och hur det ser ut. Nu står bilen på helt upphissad. Som hjulet sitter nu så kan jag sänka bilen. Jag tror att det är 6 cm. Så första gången jag monterar dem. Gjorde det faktiskt igår. Men nu ska vi göra om så jag kan visa er också. Så var liksom skärmkanten här nere när den var i bottat läge. Och då låg hela bakaxeln emot karossen faktiskt. Så att nu har vi höjt den och fått lite spel. Det är ungefär så här högt som jag har kört den förut. Och sen får ni tänka att det här är 245 35 18 däck. Och vanligtvis på den här bilen så kör jag 265 35. Kan det vara det? Så att det fyller ju betydligt bättre och kommer se mycket maffigare ut. Så vi ska ta bort det här och sen ska vi kolla också på bromsarna. För att som det är nu så sitter inte skivan helt i mitten av bromsoket. Så att det ska vi kolla varför det inte gör det. För att magistern som jag köpt den här axeln av har väl kört såna här ok också. Så det borde ju ska vara rätt kan jag tycka. Och sen ska vi kapa av hjulbultarna också så jag kan få in hjulet ordentligt. För jag tror att magistern har kört 30 spacers eller någonting. Och då hade ju inte de här stuckit ut, men det gör de ju nu. Så de ska vi också kapa ner. För att jag kör ju spacers ifrån spacer.se som är 25 mm nu då. Så som jag sa så står ju bakaxeln helt uppe nu. Och jag ska visa er också här bakifrån att det ser inte helt rätt ut. Men som ni kan se så har vi äntligen en dämpare där inne. Och den här silvriga ringen sitter ju vanligtvis inte där. Så jag ska montera ner det här nu så ska ni få titta. Och här bakanför så ser ni ju att skivan är ju inte i mitten på oket. Så det ska vi också titta varför det är så. För att som det är nu så rullar det jättetrögt. Så här har vi hela bakre dämparsetappen nu då som jag tänkte prova. Och som ni ser så har vi jättemycket gäng kvar. Fast att bilen var så hög. Och sen har vi jättemycket justering kvar
här inne som går att höja då. Så det som jag tänkt göra med det här nu, det är de här som jag har fått specialtillverkade, nya muttrar här som är, ja, två stycken. Ett säte med kant i för fjädern så att den ska ligga still, samt en låsmutt till fjädern så att den inte kan snurra ner. Och sen här i övre kant så har vi egentligen precis som på en snöskoter och många andra köpe coils av den här varianten då. Så att det här tror jag kommer funka skitbra. Det enda nu är ju att, som ni ser så är inte den här fjädern helt fast. Den har ett litet spel, men den kan fortfarande inte ramla ur spår här uppe. Så det jag tänker det är att ändra sätta en hjälpfjäder här, men det finns även ett enklare alternativ och det är att köpa en längre fjäder. Den här fjädern är 156 mm och det finns fjädrar som är 174 mm. Och då skulle vi hamna här någonstans med fjädern och det skulle ju vara ännu bättre, plus att vi får mer fjäder att jobba med. Så att det tänkte jag göra faktiskt, beställa ett par längre fjädrar, men vi ska prova de här fjädrarna först, för att de här är på 175 lbs per centimeter, eller hur det nu var, jag kommer inte ihåg exakt. Och är de här för mjuk eller för hård, då beställer vi de nya lite längre fjädrarna i hårdare eller mjukare tryck då. Och då som sagt så får vi en längre fjäder och den kommer inte då ligga lös, den här lilla biten. Så att det tror jag stenhårt på faktiskt. Så då får vi en fjäder som går dit ner. Och bilen kommer inte vara lägre ändå, om man säger. Jag kan ju fortfarande skjuta ner den där delen här så att man kan bottna den. Men då ligger ju som sagt bakaxeln i karossen och det går ju ändå inte att köra med. Så att jag kommer ju aldrig behöva ha den lägre än där som jag har ställt den nu. Och nu är gängan på coilen här. Så att det går ju att sänka den ända dit om man skulle vilja. Och med det här avståndet och få extra 2 cm här så kan vi fortfarande bottna den om vi skulle vilja. Så ja, det funkar skitbra. Och beställer vi en stenhård fjäder så kan vi köra den bottnad där, för då kommer den inte fjädra upp i karossen om man säger. Så ser det ut. Och sen här då är det ju som original att man monterar dämparen där nere samt uppe i det hålet. Så ligger fjädern och vilar här ungefär. Som ni ser så har jag väldigt skadade bromsslangar. Det här var på grund av en olycka att bakaxeln ramlar ner. Så de här ska vi faktiskt byta ut och då tänker jag att vi byter dem på en gång till stålhundspunna. Det låter väl bra, för det har vi ju fram. Så varför inte ha det bak också? Sen har jag kollat närmare på skivan och oken. Och de verkar ligga som de ska. Och på andra sidan så går det att snurra. Så jag vet inte varför det inte går att snurra på den här sidan. Så jag ska utforska det lite. Sen kapar vi här och monterar tillbaka allting då. Och dra åt liksom dämpar och allt för sista gången skulle man väl kunna säga. Så det kör vi på. Återkommer strax. Så där, då har vi åtgärdat bakvagnen. Allting är fastdraget och snyggt. Och jag fick faktiskt till bromsoken också. Det var så i bromsokerna så är det som klossar. Och de hamnar för nära skivorna. Så det är därför det kanske syns att det är ett litet spår på skivan där. Som är en liten annan färg. Och det har ju då legat emot stål. Men nu är det åtgärdat. Så nu går det faktiskt att snurra på hjulet. Utöver det så monterar jag på kardan. Syns väl ingenting här under kanske. Jo då, det kanske det gör. Jag monterar på kardan. Och har dragit allting. Jag har upptäckt en grej som jag har beställt nytt. Men hundbenet, allting är ju på sin plats. Så det enda jag
vänta på nu, det är att vi ska byta bultar till hundben och sen drar vi fast dem. Stötdämparna är också på sin plats som ni ser. De sitter där inne så man ser fjädern lite grann. Där har vi ett bekymmer för att jag har beställt nya fjädrar. För att de här fjädrarna är alldeles för mjuka. Så trycker jag ner bilen så bottnar fjädrarna ihop helt enkelt. Varje varv lägger sig nästan helt emot. Och de här fjädrarna är på 175 lbs och som jag fattar det så är det typ 33 kilo per millimeter. Nej, centimeter. Och jag ska upp på 450. Så det är en jäkla skillnad. Så sådana fjädrar har jag beställt som jag hoppas jag får snart. Så kan vi byta det här och då är allting helt hundra. Och sen som sagt så är ju kardan och allting på. Pinjongen eller vad man ska säga. Där man, eller inte pinjongen, men där man skruvar fast kardan på diffen. Den är ju omborrad och grejer till Volvo så det passar ju rätt på. Så det är ganska skönt att jag köpte en färdig axel istället för att göra allt sånt själv. Så nu är tanken då att jag ska byta ut det här hjulhuset. Precis som jag har gjort på den här sidan. För att idag så får jag det andra hjulhuset på posten. Står det i alla fall. Så jag hoppas att det kommer idag. Så att nu ska vi kapa bort det här och göra rent och förbereda för det då. Det blir grymt. Been at it already, had my tarot read. Things are looking up for me, that's what my tarot said. Been pumping out pheromones and wearing red. Young Jerry Lawler, a king, but they're not aware of it. $40 to show money, that's what they stole from me. Blow it all bowling, guess I roll funny. Go find me a snow bunny, ask if this cold world's making the nose runny. She melted, I wear a cape that is velvet. Couldn't see it, she felt it. See it all like I'm Elvis, move my hips like I'm Elvis. I don't pitch it, I sell it. Couldn't picture me jealous, turning fans into zealots. Tuning in when I tell it. There were 15 people at the gig, saying oh my god what fun this is. Did it all, did it right, did it big. Yeah, buddy, we were loving it. New cards, new deck, new life. King of cups, he comes up right. Always, all days, all nights. Sing do I, do I, do I. New cards, new deck, new life. King of cups, he comes up right. Always, all days, all nights. Sing do I, do I, do I. Highly gifted, my jacket's thrifted. Watch me get a pattern shifted, just acting different. Living in my minutes, I'm catalytic. That's why they love to jack the style like it's on a Civic. I will never pull the strings like an oligarch. I do my dance at the club with the lonely hearts. Watching all these little men try and be Bonaparte. And make the rest of us deal with their broken parts. Despite evil, I like people. Put your hands in the air if you're bipedal. Yeah, if life is a film, give me 5 sequels. Tryna pull my thread through the plot like a fine needle. All of these lines equal proof that I live alone. Got the benefit of time to deliver flows. Eating creamy peanut butter, buddy, I lick the bowl. Brings my soul body into the physical. New cards, new deck, new life. King of cups, he comes up right. Always, all days, all nights. See, do I, do I, do I. New cards, new deck, new life. King of cups, he comes up right. Always, all days, all nights. Sing do I, do I, do I. Så, nu har vi fått paketet. Men jag har ju hunnit gjort lite grejer. Och det vi kan kolla på först är väl egentligen att jag har lagt en platta här. Original så sitter ju original huvlås här. Och då är det som ni vet med ett stort hål och så 3 bultar. Men eftersom jag har sån här AeroCatch grejer så är det ju bara en lång pinnskruv, eller vad ska man kalla det? Låsningen är bara en pinne med gänga upp och nere. Och då vill jag sätta en 3 mm plåt här. Skära till den så att den passar hyfsat och sen kan man borra ett hål i den här för att då kommer det bli mycket stadigare för huven. Så att det tror jag kommer bli svinbra. Och sen här så har vi fått på det andra hjulhuset. Och i paketet så ligger ju då hela den här lyktgrejen.
Så att vi öppnar det och så kollar vi vad vi har fått. Möjligtvis inte den bästa tejpen för att skicka karossdelar. Men här har vi den. Så här har vi då hela karossdelen som vi ska använda. Och den här är ju då betydligt mycket fräschare än den jag hade själv. Så det vi ska göra nu är att kapa av den här, rätt av här. Så att vi får bort den ifrån rambalken. Och sen så ska vi även, ja, vi ska använda det här hålet för att veta avståndet. Så att vi ska kapa den här så här någonting. Jag ska kolla på den andra jag har gjort och sen dit. Och sen då så ska vi även, här precis, här hade jag kapat. Men här som ni ser så ska vi bara ut de här och försöka få lösa den här hel. Sen är det bara att slipa ner såna här små ytrostgrejer. Så det blir nog gött tror jag. Så jag förbereder den och sen slänger vi på den på bilen. Och här ser ni också hur jag menar på att original ser ut. Det är ett stort hål för låsningen och sen är det tre bultar som håller i den då. Så vad gött, då sitter även det här lykthuset på plats. Och som ni visar så gjorde jag plattor här och jag hoppas att det kommer göra susen. Det är mest för att det inte ska kunna gå sönder och att huvudet ska flyga upp. För att på mina gamla lykthus så började faktiskt den här plåten, den är ju inte jättetjock. Den är typ 0,7 kanske. Den hade börjat dra sig uppåt. Antagligen med vinden. Så jag hoppas att det här kommer göra susen. Tror inte den kommer hamna mitt i. Den kommer väl hamna här ute någonstans. Dock så skulle jag vilja byta huv och då skulle man kunna flytta den. Så det får jag lura lite på. Då kan man köra den mitt i här. För nu kommer den hamna här ute. Men vi får se. Vi får se. Annars, allting är klart. Nu har vi 80-tal för hela slanten här. Äntligen så kommer lyktorna passa. Och det kommer ni även få se i framtida video hur jag har tänkt att köra min front nu när jag inte har USA-lyktor längre. Jag tröttnade lite på dem. Jag tyckte inte att de passade tillsammans med den här liveryn. Och gillade mer egentligen hur den här bilen såg ut tidigare med 940 front och USA-lyktor. Dock så är ju inte 940s USA-lyktor är ju diskreta. Men de är mer en helhet liksom. Så ni som förstår kanske fattar vart det är på väg någonstans. Och sen kommer det även komma lite godis till de lyktorna jag ska använda då. Men det kommer ju i en framtida video. Nu har jag i alla fall löst de brister som har varit på den här bilen. Som har varit att ja, det inte är i sin fulla ordning om man säger. Så nu framöver
vet jag faktiskt inte om det kommer komma en video på motor eller om det kommer komma en video när vi målar det här och fixar det här med lykten och allting då. Så det får vi se lite grann vad det blir. Motorn är ju väglämnad. Jag har stoppat i foder och sånt som kommer i framtida videos som ni ska få se. Det är helt nya grejer som jag aldrig har hållit på med förut. Och ja, den 27 februari kommer vi släppa kepsar på fmedia.se. Och kläder. Jag har tyvärr inte fått hem kläderna än så jag har inte kunnat använda dem i mina videos. Men ni får hålla lite utkik för snart fylls lager på fmedia.se. Tacksam till alla som handlar och tacksam till alla er som har handlat tidigare. Jag hoppas ni vill fortsätta supporta. Nu säger vi tack och gör för den här videon. Och vi syns igen nästa vecka. Förhoppningsvis. Thank you.